Sonesonen Per Olof har tagit sig an Pelles diktaarv och för det nu vidare. Här på väg till Vättehult som är Pelle Näves diktarstuga. Belägen i Stenberga socken i det djupaste av Småland. Här skrev Pelle Näve ett dussintal böcker. Under en tid av 44 år så skrev han en dikt i veckan som publicerades i många dagstidningar. Som mest 33 svenska tidningar och även i 4 svensk-amerikanska tidningar. Under 1980-talet så var Pelle Näver Nordens mest utlånade och lästa poet. Farfar och jag, vi var ju mycket tillsammans när jag var liten. Men speciellt minns jag om jularna. För att just vid jul så brukade de vara hemma, farmor och farfar hemma hos oss. Och vi åt julmat och vi tittade på Kalle Anka som serverade och sådär. Men sen när allt hade lugnat ner sig, då satte sig farfar och jag tillsammans vid köksbordet. Och han tände ett ljus och där satt han och berättade. Han läste sina dikter och berättade om sina människor han mött genom livet. Va? Och det var väldigt starka minnen där. Underbara tillfällen. Josef Högstedt, som sedan blev Pelle Näve, föddes 1897. Hans far hette Algot Högstedt och hans mor Hilda Maria Stålgren. Efter småskolan fick han börja arbeta. Drängsysslor på gårdar och skogsarbete på vintern var tillfälliga anställningar i tonåren. Men han ville som sina förfäder bli yrkesmilitär. Och mitt under brinnande första världskriget så tog han värvning på Kungliga Livgrenadjärernas kompani I4 i Linköping. Många blev sjuka och så även Josef. Först fick han lunginflammation och sedan den fruktade lungsoten, det vill säga TBC. Under sin sjukdomstid fick han tillfälle att skriva och nu kom hans första diktsamling till med namnet Solfjät. Omkring mig står magonen, doftande ung, och gryningens rosor simma, som drömska bilder på majhimlens blå, medan dalarna sova i dimma. Men se, över skogen går solen upp, och livets vigvatten stänker, och nejden ler som ett lyckligt barn, och skälver, dallrar och glänser. Det gråaste skjul får något av liv. De tungaste skuggor blir ljusa. Det är som hörde jag svagt en kör av himmelska toner brusa. Då ser jag i ängens myllrande blom som glimmande fjät i gräset. Det är som någon vandrat helt nyss i sluttningen fram bortåt näset. Jag står där andlöst spanande tyst. Och drömmar och tankar stanna. Mig tycks som i magonens svala vind en ängel rörde min panna. Jag vet vem som gick över blommorna nyss. Jag vet det och känner hans närhet. Han är i mig själv, i mull och i knopp och i soltänningsglödens skärhet. Och allt jag hör och känner och ser och allt som mitt hjärta förnimmer, det blir till ett glimmande solfjät i dag, som mänger av himmelskt skimmer. I dungens ljusa sluttning, där björkens friska hängen för svala vinden vajar, står sommarns första ros. Hon lyser som ett smycke mot backens unga grönska och rodnar när en fjäril från henne styr sin kos. Nu blommar gran och getpors och göken gal i väster för alla bygdens töser med älskogslust i sin. Men utom stuguväggen, det gamle står i bävan att Södergök skall varsla den sista sommaren in.
Nu sittrar Borjonte i vassen med sin eka och grinar emot solen och vaktar flötet sitt. Och ut med sund och vikar, där Näckros kalkar vikar, gör då en fiskmås mot ytan ner ett sitt. Och gammalt groll och träton försvinner snabbt i solen. Man ler och tolererar med varm och öppen själ. Jag önskar juni ljuset för alltid finge lysa, så kanske själva ondskan till sist fick ta farväl. Jag gick på biblioteket och lånade en diktsamling som heter Med glimten i ögat. Och den har följt mig genom livet, så jag började göra lite, snickra ihop lite melodier till de här dikterna. Och när jag hade ett antal, då tänkte jag ska ta mod till mig och ringa till Pelle. Och det gjorde jag. Det var Alice, hans sångmö, som svarade. Sen tog det väl en 5-6 minuter innan Pelle kom till telefonen, för han var lite ofärdig efter en trafikolycka 1959. Men hur som helst så presenterade jag mig för Pelle och vi började prata. Jag berättade om vad jag sysslade med. Och han tyckte det lät intressant och så började han att berätta. Och berätta, och berätta, och berätta. Och jag satt där andäktig och lyssnade. Till slut så gjorde han en konstpaus och så sa han: Hallå, är du kvar? Jajamän, så jag är kvar. Men du säger ju ingenting, sa Pelle. Nej, jag lyssnar, sa jag. Så fortsatte han att berätta och sen gjorde han ytterligare en konstpaus och så frågade han mig: Hör du, har du skägg? Nej, sa jag. Nej, det var bra det, för jag tycker inte om skägg, sa han, och så fortsatte han att berätta. Det var vårt första möte, ett telefonsamtal på 1,5 timmar. Den här videflöjten fick jag av min farfar för 35 år sedan, en försommardag här uppe i Vätterhult. Det var fullt med folk här uppe som vanligt och farfar läste sina dikter. Och en efter en så gick de in i stugan därefter och köpte lite böcker och pratade med farfar när han satt i sin gungstol med sitt långa vita hår och käppen över knät. Han hade alltid tid över till varje människa, gav varje människa en liten stund av sig själv. Och så gjorde han också till mig. När alla hade gett sig iväg så var det bara farfar och jag kvar in i stugan. Jag satt på soffan och farfar i gungstolen och han lutade sig bakåt och tittade ut genom fönstret på den blåa himlen och de ljusgröna björkarna utanför. Och så sa han: Hur du P.O., jag känner mig rätt så hörk idag. Jag tror vi ska gå till Gölaberget. Gölaberget var hans älskade diktarberg där många av hans vackraste dikter kom till. Jag hade varit där många gånger, men inte tillsammans med farfar, för han var skröplig som jag kommer ihåg honom. Men den där dagen så ville han gå med mig till Gölaberget. Han tog min lilla hand i sin fåriga mjuka hand och vi gick bort mot berget på stigen. Han pekade på fåglar vi hörde. Han pekade med sin käpp vilka blommor vi gick förbi, vad de hette på latin. Närmare berget så stannade han vid en stor gran. Bakom granen så stod en säljbuske. Den hade inte riktigt slagit ut som de andra träna hade gjort. Och där tog han fram sin kniv och skar av en liten kvist och gjorde den här videflöjten till mig. Farfar och jag, vi gick upp på berget och jag blåste i min flöjt så att det var två ugglor som fladdrade ifrån en stor gran där borta i kanten. Och där satt vi, farfar och jag, denna ljuvliga sommardag. Bara han och jag. När vi kom tillbaka till diktarstugan så hade farmor kommit hit och hon hade kokt kaffe och vi hade ätit bullar. Farfar gick upp på andra våningen till skrivkammaren och satte sig och skrev. Och efter en stund så gläntade han på fönstret och ropade på mig att: Hur du P.O., så du kommer upp. Jag har någonting jag vill visa dig. Och jag satte mig bredvid farfar och han drog pappret ur skrivmaskinen och läste: Med videflöjt och lyra. Genom öppna sommargrinden farfar med sin sonson går, medan ljumma lövängsvinden bringar doft från äng och snår.
Älvalätt och drömbildsfager farfars sångmö glimtar fram ut med stigens skira dager, skänket stoff från skälk och stam. Ner vid gölen båda stannat just där saven sig fördröjt. Farfar, bypoet bland annat, snidar raskt en vide flöjt. Och Per-Olof, spelmansgossen, blir med ens en småländsk pan så att ugglorna i mossen fladdrar brott från brynets gran. Högtrycksklar och trygg går dagen över rullstensås och sjö. Och i trolska Vätterhagen lockar sagans huldrömö. Skogens halvt förglömda väsen upp ur harg och vildmoras. Medan vättar små bland gräsen dansar ut i lek och ras. Hängbjörksvaj och insjöglitter smyckar sinnets lustminut. Trastens drill och lärkans kvitter ger sitt tonkonfetti ut. Blomsterfrid och solskenslycka hängnar dröm och fantasi. Sorgen än sig här förrycka glesbygdsvisans melodi. Mästare, jag ser dig komma, outsägligt rik och skön. Låt mig röra vid din mantel med mitt hjärtas tysta bön. Med mitt hjärtas tysta bön. Här går någon mänta och istas och grunna och blia och vänta och knirka och stunna. Men lycka och glädjen den står inte till få, för vära är skusen och fattig och grå. En står inte rycken i rammel och skrammel, en bara blir cykeln, en äla för gammel. Allt blir som det är och inget blir rå, och inget blir gjort vasken till eller få. Nu har hon varit livad och glad här i Värö, fast nu är hon skivad med flyverk i Härö. Och då var hon till nytta i drängalaj och ysken till strick och kravatorg. Då var hon i svirren med mulliga pier och gick som i stirren i långanes tier. Så nu har jag nyttjat sin trute mer än klaja och snusa när sol gått ner. Det tungsta vikten fick i sin dunkel, det var förstås äktan tet i karbunkel. Som pallar på ägler och smörjliniment och flaskmedicin ätte doktare Prent. Och hjärtat är knirka och pulsar de dunka. En går här och skirka och halta och skunka. En går här och mörja och trilska så fis, fast en ubot är på allan devis. Ja, en får hålla tonen och mäktas med straffet. En har ju pensionen och snuset och kaffet. En får hörka sig till och streta emot, för utlevda gubbar det finns inga bot. En av högtidsstunderna när jag var liten, det var när min pappa tog fram söndagsbilagan i Smålandsposten och läste näverbiten. Ingen vecka utan att vi skulle lyssna på näverbiten. Och vi beundrade Pelles dikter, både mina föräldrar och jag. Hur gammal var du då? Ja, jag var 8-9 år när det började, som jag minns. Och sen höll det ju på hela tiden, och sen fick jag ju äran att träffa honom då när jag kom med i föreningslivet just i Fagerhult. Och innan dess hade jag träffat hans sångmö. Hon var i Fagerhult och tog emot småbarn och jag var med där och servade. Hur upplevde man honom på den tiden? Ja, som estradör så var vi väldigt förtjusta i Pelle då. Men det var väl inte alla som var det. De hade olika synpunkter på honom, men jag älskade ju Pelles dikter. Därför att vi läste mycket dikter i skolan när jag gick där. Det var Fröding och det var Karlfeldt. Men Pelle skrev bättre dikter, tyckte vi, som var mer roliga. Vad berodde det på att han skrev bättre dikter? Ja, de berörde oss. Det handlade om vardagliga ting och alltid en liten kul grej i dikterna. Och det hade väl Fröding också på sitt sätt. Jag älskade att läsa Lars i Kuja och de här. Men sen var det ju ännu roligare att läsa Pelle Näver. Så när jag hade köpt hans bok så läste jag mycket Pelle Näver. Det rustades till älgjakt i bygden överallt.
Man stöpte lod och kula och fraktade hem salt. Ty som ni vet, när älgen blir lovlig ska man ut, om än man aldrig tagit i ett gevär förut. Och Klas i ändalykten och Jon i slunkeball, de kände jägarlusten i pulsens heta svall. Och med sin vän Karl-Oskar, som hade egen mark, de skulle ut i härnad i höstens gula park. När första dagens gryning belyste sten och stam, i näbbemåla utmark det smög och sakta fram. Ty gamla lingonfina berättat vitt och brett om all den färska älglort hon bort i skogen sett. Och plötsligt inom skotthåll det skymtade ett djur. Karl-Oskar sa: god vänner, det var en sabla tjur. Det lade an gevären, det siktade, det small, och tydligen man hörde den tunga kroppens fall. Med sina långa knivar de rände av i språng, som tränne ärkedårar i vild besärkagång. Och strax i själva kanten av näbbemåla kärr, där låg den fällda älgen, Karl-Oskars gråa märr. Här står jag mitt i ljuset och lycklig blickar ut mot Näverlunda dalens vår vakna sunnan lut. Och skog och byar glänser i middagssolens sken, och vindens ljumma smekning är barrskogs frisk och ren. Jordens sjö sig speglar i himlens blåklints färg, och ifrån ungranshultet bortåt mitt Gölaberg. En duvas mollton letar sig hit där tyst jag står, och möter livets lycka inför en duen vår. Och fantasi och drömmar sig formar mer och mer, och klart vårt kära Småland i ljus vision jag ser. Ta berg och tomta backen från Engströms guruhatt till trollmystik som skymtar från Bauers sagoskatt. Min barndomsbygd, du kära, hur skön och rik du är. Här bröts av våra fäder den mark som skördar bär. Ack, må vi vårt kulturarv förvalta vekt och ömt, att barn och barnbarn anar den dröm vi själva drömt. Att ta vara på sin hembygd och vårda den ömt. Ja, Pelle Näve var en naturnära poet, och om han hade levt idag, vad hade hans diktning handlat om då? Jag tror han hade följt sitt hjärtas röst och skrivit om vardagliga jordnära ting och människor med fötterna på jorden. Jag tror det faktiskt. Han var väldigt jordnära. Han var mycket jordnära, även om han, ja, när han skriver om sina... Jag brukar likna honom vid diktens döderhultare, för jag tycker det passar rätt så bra. Döderhultan, han snidade sina figurer, och Pelle har beskrivit de här människoödena i sina dikter. Och på något sätt så träffar de varandra, de här två konstnärerna. Så jag tror han hade fortsatt att skriva om vanliga människor och dess livsöden, det tror jag. Och fantastiska naturscenerier naturligtvis, för det har ju inte förändrat sig. När var första gången som du var här utanför hans skrivarstuga? Det var nog 1975 det också, tror jag. 75-76 någon gång, tror jag. Vad tänkte du då när du kom hit? Ja, jag förstod ju genast, jag hade ju läst så många av Pelles dikter. Jag förstod ju att det här var liksom alla diktsamlingars hjärta, det var här. Det kunde man se, det kunde man känna, det kunde man andas in. Jag vet, Pelle stod ju utanför och läste dikter, och Per Olof, sonsonen, det var ju en liten knatte på den tiden. Han stod på scenen, han läste också dikter, och tanterna satt här och snyftade i gräset. Det var så, ja, men det var nog alldeles speciellt. Så jag förstod att
Här kunde han hämta hur mycket inspiration som helst. Det var outtömligt. Ja, i den här genuint småländska miljön författade Pelle Näver sina dikter som ofta handlade om upplevelser som inträffat i hans närhet. Ofta med lantliga händelser som idag ger en mustig färg åt den landsbygd som en gång var Pelle Näves. Här har jag fått knopa och gå som en lopa. Det blir det på sjunna året i höst. Men han går och stabbar och harjar och tjabbar om pengar och värlek med däven röst. Det är 40 som fläcka jag blir om en vecka. Fast han är ju 10 år äldre förstås. Men aldrig han gett mig en vink eller sett mig. Om ring eller gift han aldrig vill loss. Jag kan inte lia och gå som en pia och träla och slita här dag efter dag. En tröttna i längder och göremålsmängder, den blir jättehängsen och lissam och då. Se gräset det spritter och alla hans kritter galoppa i hagen med rumpa i krök. Men själv får jag dämpa min längtandes krämpa och slå dövura till för bollarka och gök. Men sitta och räpa och snusa och skräpa och glo i tidning till sängadags. Det kan han på sitt håll när jag går åt mitt håll till soffa i kammaren och viker mig strax. Han kunde la kröka sig till och försöka och ena sig till så gott som man kan. För tänk vad jag kvistat i kringan och frestat. Och nu kan han se, jag är välväxt och grann. Jag tror jag ska klå han och flytta ifrån han, för han är rent ohjälpelig han. Jag vill bara lipa. Han kunde begripa att mitt hjärta det är ömt som en ihålig tand. Varje sommar spelas teater på Stenberga hembygdsgård. Här hålls Pelle Näves minne vid liv. Och amatörer från trakten ger publiken en pjäs som handlar om Pelle Näves liv. Och för dagen här har vi en extra vinst. Det är en orange lott och det är vinst nummer 13. Ja! Jag vann det! Grattis! Du har vunnit den här fina antikviteten. Den har sett ändan på mycket fin folk, ska hon veta. En skiten fötta! Vad ska jag med en skiten fötta till? Fy är hon någon gammal hål i botten! Ja, men du, det är praktiskt. Då behöver du inte alltid tömma den. Den får han skita i själv! Passade på sig om det var någon post. Och du, det var ett brev där till dig. Det är stämplat i Stockholm. I Stockholm? Vad kan det då vara? Jag inte vet jag. Det var ju så tjockt kuvert så det kunde man inte se. Jag väntar inte brev. Ska du inte öppna då? Jo visst. Upp det. Vad är det? Är det dåliga nyheter? Nej. Men läs högt. Du är ju inte sann. Det är från en Leander i Stockholm. Han har hittat mina diktsamlingar på Kungliga biblioteket. Oj! Han tyckte de var bra. Oj! Vem kan tycka det? Ja men tyst nu! Fortsätt
Bengt Josef? Ja, han vill att jag skriver på ett kontrakt om att leverera en dikt varje vecka. Oj! Som ska publiceras i ett flertal tidningar ute i landet. Oj, oj, oj! Vad innebär det? Ja, det är ett gott erbjudande. Nej, men titta! Han har skickat med 50 kronor i förskott! Oj! 50 kronor! 50 kronor är för konstiga typer i Stockholm som skickar 50 kronor i förskott för kanske ingenting! Men du ska vara klar av det. Jag måste ha något vettigt och bra att skriva om och det ska fram en dikt varje vecka. Och det ska vara rim och versfötter. Nej, jag vet inte. Ja, men ta chansen, du klarar det. Du är ju född till att skriva. Vad är det för en djup som betalar för någon skriver? Sen vill han att jag skriver under pseudonym. Pseudonym, vad är det? Pseudonym. De vill att han ska skriva under ett annat namn. Ett ja. Annat namn? Ja, och han vill att jag ska byta namn. Jag tror jag vet vad han ska heta. Vadå? Vad ska du heta? Pelle Näver. Pelle med E. Oj! Pelle Näver med E. Var har du fått det ifrån? Jo, jag skrev en novell till Oskarshamnstidningen, förstår du. Och i den novellen så döpte jag huvudpersonen. En småländsk skogsman och hjälte till Pelle Näver. Pelle Näver. Ja, donar. Men är det verkligen nödvändigt att byta namn? Nej, men Leander vill väl ha ett mer konstnärligt namn. Ja, Pelle Näver. Det är sång och musik i det namnet, tycker ni inte det? Nej, jo, jo. Nej. Har jag hört? Kom. Josef ska byta namn med en feskonym. Jo, han ska heta Pelle med E Näver. Pelle med E. Högfärsfasoner, säger Augustina, vad menar hon? Jo, det ska han heta Pelle med E. Inte ska han göra något heller. Nej, han ska bara skriva. Jo, hans far skulle varit hemma så det har blivit en redig karoa. Ett barn behöver väl ha båda föräldrar? Ja, men skriva, skriva vadå? Ja, rimfötter och vässarmar. Skriva dikter, vad är det för ett arbete? Han gör sig bara till åtgärder. Ja, och vet ni, det låg pengar i kuvertet. Pengar? Jo, 50 kronor. 50 kronor? Men det kan inte bli något långvarigt, inget han kan leva på. Alice! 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 Vad har du hört? Nej, vadå? Josef? Han ska byta namn. Vad säger du? Jo, han ska byta namn. Han ska inte heta Josef. Han ska heta Pelle Näver. Pelle med E Näver. Och han ska skriva en bok. Han har fått pengar förskott. Ska du byta namn? Ja. Men är det sant att du får betalt för att skriva? Ja. Här har du poeten Pelle Näver. Kan vi inte få höra en Pelle Näver dit nu? Ja, vill ni höra mina visor? Ja. Nej! Jo! Nej! Vär. Recitera en dikt för oss, Pelle med E i näver. Ja, då ska ni få en rykande färsk visa här. Min visa. Här jag kommer, en vägarnas vandrande Sven. Ty jag har varken bil eller cykel. Och med alla, och vem som helst är jag vän. Och tar man emot mig, jag kommer igen. Och jag tål både allvar och gyckel. Och min sångmö, hon bor i en smålandsby där stugorna lysar så röda. Emot susande björkar och blånande sky och där kvällarna skymmas och magnarna gry över skogar där lingonen glöda. Och jag har ingen lyra att knäppa på. Jag har bara min sång och fiolen. Men jag sjunger min visa för stora och små medan vindarna viskar och böljorna slår. Och blommorna dofta i solen. Och når jag till städernas oro fram. Caféer och kvava fabriker. Så viftar jag bort dina sorgens damm. Med glidande stråken med skratt och glam. Och var viss om att sorgen viker.
Jag vill hälsa från ängarnas susande frid och från skogarnas viskande väsen. Ifrån fåglar och blommor i hag och lid, ifrån gungande näckros och bräkande kid och från solen som ler över näsen. Du ska stanna ditt hjul när du hör min låt och förnimma en frändskap som vaknar. Du ska följa mig ut på min diktarstråt och äga all världen och glömma din gråt och allt som ditt hjärta saknar. Du ska höra i stugornas flämtande sken som flammande lyser mot hällen, hur mormor vid skyttel och surrande ten berättar dig sagor tills timmen blir sen, medan stamarna jaga i kvällen. Och här har du mig nu, som jag går och står, och glatt in i visan jag väver en strimma av sol, hon bäck som går med pålande plask genom steniga snår, och en hälsning ifrån Pelle Näver. Tack ska ni ha. Tack ska ni ha. Åh, kära gode kyrkoheden. Jag är så förtjust i den här skrivmaskinen ni köpte. Kan inte jag få köpa den av er? Ja, jag vet inte det. Jag hade ju tänkt ha den på kammaren för att skriva läsbara predikningar. Jag skriver så kristligt illa. Ja, jag bjuder 10 kronor för skrivmaskinen. 10 kronor och jag går 7. 10 kronor, 11 kronor. Låt gå för 12 kronor. Ja, han får 12 kronor. Varsågod. En krona till. I skolan icke lura herrens tjänare. Tack, Sanno. Hjälper ni med den? Farfar han skrev en dikt i veckan i hela 44 år. Och det är klart att inspirationen var inte alltid på topp. Han berättade för mig hur han satt inne i sin kammare en kväll, en måndagkväll. Tisdag skulle ju dikten med bussen så det började dra ihop sig. Han hade inte kommit på någonting och han var precis tom i huvudet som han sa. Men han brukade ta sig en snus, för det sa han där öppnade ögonen. Han tog fram sin dosa, men det var inte ett enda frö kvar i den. Men det var ingen fara, för han hade ett snusförråd i sitt hörnskåp i rummet. På den tiden så kunde man köpa snus i kilovis i papperspåsar, vaxade papperspåsar. Han hade en matsked som han mätte upp i dosan noga och väl, och så knackade han av det sista. Så vek han ihop påsen och stoppade in i skåpet. Och så tog han sig en snus, mycket omsorgsfullt. Det var Jönköpings snus. Det låg som makadam under läppen, sa han. Han tog den där snusen, men det hjälpte inte. Det glimtade inte till det enda minsta. Han svepte med blicken över rummet där han satt, och plötsligt så kom han och tittade på det där skåpet han hade sitt snus i. Ett nött och slitet hörnskåp, och han kom ihåg att hans far hade köpt det där på en auktion en gång. I rummet fanns det också en klocka. En klocka som mätte tiden med ljudliga knäpp. Den hade bara en enda visare, timvisan, för sin minutvisan han hade ramlat bort. Men det var väl inte så noga om klockan var 10 eller om var 5 i. Bara det stämde lite ungefär sådär. Och sen i rummet fanns även den här kryckkäppen. De här tre sakerna, hörnskåpet, klockan och den här kryckkäppen, hade tillhört en liten gumma som var granne med farfar när han var liten. Hon hette Maria Sofia Samuelsson, kallades för Sammelafia eller Moster Marie. Kärt barn av många namn. Det var en liten rask tapagumma som farfar träffade när han var barn. Idag så är det bara ett litet stenröse kvar bort i skogen. Stugan är borta sedan länge. Det växer lite nässlar och snöbärsbuskar och något körsbärsträ intill. Men på den tiden när farfar var barn så var det liv och rörelse i stugan. Hon hade en underbar trädgård, gumman, berättade farfar, för hon älskade blommor. Och så älskade hon barn. Hon hade egna ungar. Men alla traktens barn fick komma dit så ofta de ville. Och hon förgyllde deras grå vardag med sagor och berättar. Och hon hade alltid någon polkagris undanstoppat till ungarna. Och de vuxna som kom dit fick alltid kaffe. Och de hade
Varje gång så hade hon 7 sorters kakor. Fast de var gjorda på samma deg. De såg bara lite olika ut och så smakade de ganska så mycket utav den där burken som de låg i, berättade farfar. Men hon bjöd ju på det bästa hon hade, va? På gamla dag så började gumman se lite dåligt och hon kunde inte klara av sina hushållssysslor. Och hon behövde hjälp. Det var så att hon bad aldrig om hjälp. Men hon tog ju tacksamt emot folk när de kom, givetvis. Farfar var alltid med sin mor när hon gick dit. Han bar in vatten ifrån kallkällan bort i skogen och bar in ved från vedboden och gjorde det han kunde. Hon var så tacksam, gumman, berättade farfar. Hon kallade honom för sin lilla ängel. En dag när farfar kom dit med sin mor så gick hon in i stugan och farfar sprang bort i vedboden och samlade en famn full med ved. Men så vände han sig om och fick se att hans mor hade kommit ut på trappan igen. Hon hade stängt dörren bakom sig och farfar förstod att det var någonting som inte stod rätt till. I den lilla stugan så låg gumman död. Hon hade kommit säkert till ett rikare ställe som man sa farfar. Men det blev väldigt stor förstämning här i bygden för alla så älskade den där lilla gumman. Den där lilla glada stugan hade förvandlats till bara en liten grå sorg i sin skogskant. Och barnen, alla hennes små änglar, de kom dit och ställde sig på trappan och grät. De grät en skvätt. Det var en ärlig och uppriktig sorg. Gumman begravdes så i Stenberga kyrka. Och därefter var det auktion på lösöret för församlingen skulle ha utsitt efter det de hade lagt på gummans sista färd. Och det var då min farfars far köpte hörnskåpet, klockan och den här kryckkäppen. Och när farfar satt där i skymningen så drömde han sig tillbaka till sin barndom och till moster Marie. Vänögd som sol över liderna. Nå mig från barnaårstiderna minnet av moster Marie. Vekt som en vindmelodi. Liten var stugan och lutande, torvtaket tovigt och kutande, men bakom hemvävd gardin, rosor och spröd balsamin, stamhatt och skärkappar i folium, malört och stolt millifolium, åbrodd, lavendel i kratt, trivdes i välskött rabatt. Ensittar grå, men dock lysande, gick hon förnöjsam och mysande, ödmjuk, med hjärtat i blom, rik i sin urfattigdom. Helhjärtat, varmt överseende såg hon på andras beteende. Ställde sig klart neutral, fjärran från lögn och förtal. Och när vi unga kom stimmande, sa hon med ögonen glimmande, lek bäst ni kan och förmår. Snart kommer allvarets år. Kom Nils och kom du Victoria. Änglar med vingar och gloria. Kom får vi se om jag har kanske någon polkagris kvar. Sådan hon stiger ur minnena. Ännu för åldrande sinnen. Liksom det smärtande slag när hon blev borta en dag. Moster Marie. Dina snoriga änglar med vingar och gloria smög sig på barfota fjät fram till din trappa och grät. Starrskumma stirrade rutorna. Dörren med törevedsknutorna bommad för alltid och stängd. Nyckeln bak laxknuten hängd. Än genom halvsekeltiderna tyst ut med hulten och liderna, barfota drömmarna når stenfotens brännässelsnår.
Så långt från väg och trampat tun och mödans ok och steva, som vildmorasens tisteldun för smeksam vind kan sväva. Så långt, så fri mot rymd och sol, min dröm om famna dagen och finna sagans guldviol i trollska Vätterhagen. Där spirar sång och fantasi ur mossorna och gräsen och blir ett sällsamt feeri av underliga väsen. Och glädjens goda vättarbo i blommorna på gläntan och vekt på silverstickad sko går sångmön här i väntan. Vad vore kamp och vilsam gång på gråa allfarvägen om ej den solbegränsta vång där sången är belägen vi kunde ana som en glöd i hjärtats lust och yra och tära mödans salt och bröd till videflöjt och lyra. Tisdag kväll klockan 6, förstår du, då var det sista chansen att få med dikten med bussen som gick förbi här utanför. Bussen gick från Vissrum till Vetlanda och han hette Ernst som körde bussen för Jämnan. Och många gånger så var ju farfar sent ute. Så då stod han över landsvägen och jobbade på sista versen och så kom bussen då och farfar gick ut och stoppade han så att du får nog vänta lite Ernst för jag är inte riktigt klar än. Ta dig en kopp kaffe här så länge. Och de andra som stod väntade i Stenbergbyn och fasta på Nye på bussen, de fick vänta en stund till, men se, det var inte så noga. För Ernst, busschauffören, han tyckte ju det var viktigt med. Berättade han lite grann för dig vad han hade sysslat med innan han började skriva och så? Ja då. Oh ja, han hade ju sysslat med väldigt många saker. Han hade ju bland annat varit tokmotare på sinnessjukhuset som det hette på den tiden i Västervik. Och han hade jobbat i skogen och som rallare. Och han samlade medicinalväxter och sålde till Göteborg. Hela järnvägsvagnar fyllda av medicinalväxter. Han var oerhört kunnig och kunde både de svenska och de latinska namnen på samtliga medicinalörter. Helt fantastiskt. Självlärd, autodidakt. Och lite komplex hade han för att han just inte hade några skolor. För det brukar han ofta prata om, att jag är ju inte skolad. Jag är ju bara en vanlig, ja, inom citationstecken, vanlig bondgrabb. Men han var självlärd och han var oerhört kunnig och ödmjuk. Den där han, Johan i Oxavräket, det är allt en slyer och illmarisk nog. I ord som i handling han ljuger det kräket som ra efter ra i en svartkonstbok. Och lögnernas bollmöt hans hjärta förpina, sen samvetet somnat kring blygsel och hut. Det syns när hans vargnos ur fåpälsen grinar och ger såväl skam som vår herre tribut. Och oförvitlig han pustar och ränner med bilen till kyrkor och bönehus. Där längst fram i bänken han suckar och känner sig tadelfri som ett altarljus. Sitt skumrask han skyl med kollekter och sånger och ökar sitt välstånd var eviga då. Och än så länge i mammons kalsonger går domaredansen behändigt och bra. Men vädjaren nödställd, då knyter han även om sig och om sitt utan misskund och dåd. Då grinar han sursött och rösten blir däven. Gör du liksom jag, sköt dig själv, det är mitt råd. Så Johan har glömt att vår herre har gett han både hälsan och gården och jämt alltihop. Ett pund som ska skötas till dess det berätt han ett olov för vila och frid i er grop. Och korna de mjölkar och suggorna grisar och barn och hans växer och sedvänjer tar. De springer förvetet och gluttar och kisar och lär sig att tänka och handla som får. Jag önskar en kväll när han räknar där inne i skrivarkammaren sin ynglande skatt att det kommer ur skriften en rad för hans minne. Du dåre, din själ ska tas från dig i natt.
Och sen har du skrivit en del dikter själv också. Ja, det gör jag faktiskt. Det var ju aldrig något tvång hemifrån att skriva, va? Så det blev ju roligt. Allt med det här var lustfyllt, va? Och jag tänkte att jag kunde läsa en dikt som jag skrev när jag blev far för första gången. Vad jag vet i alla fall. Det var, i och för sig hade vi en hund hemma då, en labrador som hette Laban. En gul labrador, han var ovanligt klok. Men så blev jag ju pappa till lilla Emma som då föddes 98. Och då skulle jag skriva en sån här annons i tidningen under födda. Och tänkte jag det att något roligt vill jag gärna skriva, men jädra det blir lite för mycket. Va? Jag gick dit till Vetlandaposten och la in den där på annonsavdelningen och sa att det här vill jag ha under födda. Hon bara tittade och sa att det kommer kosta 1500 kronor. Nej, du tack så, då skiter vi i det. Då får det bli en vanlig annons istället. Och så blev det. Så att den där brukar jag ju då läsa allt som oftast när jag är ute. Och den handlar då om när jag blev far till lilla Emma. Hur livet förändrats, inte bara för min hustru och mig, utan för hela familjen. I lördags morse, upp på Ryhov, när alla andra mest låg och sov, där flög en stork ifrån en dunge. I näbben bar han en liten unge. Från ett fönster invid en sal, han såg en kvinna i födslokval. Den dyra lasten, den som jag bär, den kan jag tryggt nu lämna här. Så tänkte starken och tog ett flax, när kvinnan sa att nu är det dags. Och snart i rummet man kunde se, familjen Högstedt har blivit tre. Den nye fadern, han stod där blek och höll i ungen som bara skrek. Till mor han sade med darrig stämma, har du sett att det blev en Emma? Ja, livet ändrats, det vill jag lova. Och det är svårt att riktigt sova. Och hemma Laban i denna stund inte vet att han blivit hund. Så gick det till när Laban blev hund.